Nej, god dag på dig! Idag kommer vi att prata om metodiker för att göra vår CSS bättre. Vi är ju vana vid att skriva CSS men varje person än så länge har antagligen skrivit CSS-filer på sitt alldeles egna sätt. Idag kommer vi att prata om att det finns olika metodiker att Följa. Det finns olika standarder att följa vad det gäller att skriva sin CSS och det är det som vi kommer att prata om idag. CSS är ju verkligen hjärtat av vår webbdesign och genom att använda några olika strukturerade metoder så kan vi få den här koden i CSS som vi skriver att bli mer läsbar och mer prestandavänlig. Att underhålla CSS-kod som är skriven enligt någon av de här metodikerna är också en betydligt lättare uppgift. Vi kommer under dagen här att gå igenom tre stycken olika metodiker för att skriva CSS-filer. De heter BEM, SMAX och OOCSS och det är de tre teknikerna som vi kommer att prata om idag. Det är de tre metodikerna, de tre sätten att helt enkelt göra CSS-kod på som vi kommer att prata om idag. När man jobbar i team exempelvis så är det viktigt att alla personer i teamet använder samma metodik för att skriva sin CSS. Om det sitter tre webbutvecklare och eh, utvecklar CSS-koden så vore det ganska dumt om alla de här tre skrev sin CSS på tre olika sätt. Det skulle bli väldigt svårt för någon annan att eh, vidareutveckla eller bygga på saker och ting som någon av de här har skrivit så en betydligt bättre idé är att följa någon av dessa metodiker så att alla skriver sin CSS-kod på samma sätt. Kan för övrigt nämnas att eh, det finns tre metodiker. Vissa webbbyråer kanske använder metodiken BEM och vissa andra webbbyråer kanske använder metodiken max för att göra sin css kod eh, det ni antagligen kommer att komma fram till när ni har lärt er alla dessa metodiker är att det finns vissa saker i alla metodiker som är ganska smarta. Och i många fall så plockar man lite grann av russinen ur kakan för att komma fram till en metodik som fungerar bra på den här webbyrån. Men vi tar och sätter igång och kikar lite grann på olika fördelar som kan komma till klarhet när vi använder oss av metodiker för att skriva våran CSS-kod. Till att börja med, läsbarheten ökar en hel del om vi använder oss av någon metodik. Genom att strukturera upp koden så kan vi då få en betydligt mer strukturerad kod. Det blir mycket lättare för någon annan att läsa koden. Det blir mycket lättare för någon annan att hitta i koden. Det blir dessutom lättare för dig själv att hitta i koden. Eh, kanske var det som så att du skrev den här CSSen för något halvår sedan. Det blir mycket lättare att hitta var saker och ting borde vara någonstans. Det finns eh, många olika CSS-ramverk och eh, i Många utav de här metodikerna som vi kommer att gå igenom idag så används de här metodikerna i de olika CSS-ramverken. Genom att objektorientera upp saker och ting så kanske en sak som ska ha rundade hörn. En sån sak kan ju tillämpas på både knappar, den kan tillämpas tillämpas på olika lådor, sections eller vad det nu kan vara. Den kan tillämpas på foter. Om vi då gör ett eh, objekt av det här som ser till att runda hörnen. Ja, då kan vi återanvända den här saken på flera olika delar av sidan. Vad det gäller underhåll så blir det klart lättare att ändra saker och ting som är gjord med någon form av metodik. Exempelvis metodikerna SMAX och BEM de ser till att separera delar av koden på ett ganska bra sätt och det gör det väldigt enkelt att ändra saker och ting. Genom att följa en strukturerad metodik, någon av de tre som vi kommer att gå igenom med här idag, gör det mycket mycket lättare att skala upp din lösning. Det är ju inte helt ovanligt att man gör en ganska liten webbsida som sedan kommer att växa i storlek och om man har följt en strukturerad metodik när man skapade grunden till det hela så kommer skalbarheten att komma mycket, mycket, mycket enklare än om du har lite mer av spagettikod som du försöker att ordna till. De här olika metodikerna som vi kommer att gå igenom idag, de ser till att optimera en del på hur selektorer väljs ut. Hur webbläsaren kan välja ut olika delar av webbsidan för att på något sätt rita upp eller markera den här selektorn på ett annat sätt. Genom att använda de här olika metodikerna så ökar du en hel del hur webbläsaren ser till att välja ut element på en webbsida för att rendera på ett visst sätt. Att bygga domträdet med hjälp av de här metodikerna blir avsevärt mer effektivt och det är också en ganska stor anledning till varför de här metodikerna är bra att ha. När du använder någon av de här metodikerna så är det inte helt ovanligt heller att man använder sig av minifiering och så kallade auto prefixers som ser till att lägga till prefix automatiskt på vissa, vissa komponenter, vissa selektorer och när du använder vissa CSS-uttryck så kanske de är implementerade på olika sätt i olika webbläsare. Av den anledningen så kanske du måste lägga till lite prefix till exempel webkit- och så vad det nu handlar om eller moss- och vad det nu handlar om. Många sådana här ser till att automatiskt infoga prefixers där det behövs helt enkelt. Kreativitet och eh, samarbete, det vill säga när du har ett team med flera personer som ska göra det här så blir hela metodiken som du använder dig av en grundbult till hur bra och hur enkelt arbetet kommer att fortsätta helt enkelt när du utvecklar sidor. Och eh, om vi ska blicka lite grann framåt så Saker och ting har ju tendensen att utveckla sig hela tiden, kanske speciellt inom webbområdet och absolut speciellt inom CSS-området. Genom att använda väldefinierade metodiker för utvecklingen av CSS, din, dina CSS-filer helt enkelt, så blir det avsevärt lättare att ta till sig nya tekniska framsteg som har kommit och Förbättra, förfina och göra om den CSS-kod som du redan har skrivit helt enkelt. Vi kan väl kort och gott säga att eh Genom att använda dig av några av de här strukturerade metodikerna för att göra CSS-kod så vinner du väldigt mycket. Koden blir lättare att felsöka, den blir lättare att underhålla, du ökar prestandan och mycket, mycket annat. Framförallt kanske så blir det lättare för dina teammedlemmar att hoppa in och fortsätta att utveckla den koden som precis du har börjat på. Så! Inget att vänta på. Vi tar och sätter igång med de här olika metodikerna tycker jag.